Jo, du pratade om att språk är lösningen. We're still not understanding each other, and the attempt to fix language or remove it or something like that is, as I said, the challenge in the end of history. Att alla problem uppkommer från problemet med kommunikation. Men jag har inte riktigt erfarit att det stämmer. Det finns ett till problem som vi kan kalla människors psykologiska tillstånd eller människors agenda. Det finns något annat som kommer i vägen. Folk är inte alltid öppna eller spelar med i samma spel, så att säga. Så att ibland spelar det ingen roll vad man säger riktigt, för att de har vissa avsikter och vissa agendor som liksom egentligen struntar i vad du säger. Jag har fått erfara det här väldigt mycket när jag har fått, så att säga, kritik, om man kan kalla det kritik. Jag har fått så jättemycket kritik, men när jag får kritik så får jag väldigt underliga anklagelser som hakar på något enstaka ord jag sagt. Och det är som att de istället för att lyssna på vad jag säger så försöker de hoppa fram och liksom avslöja någon slags dold avsikt. Och sen attackerar de mig för det istället för det jag sa. Så att när jag läser vad de skriver så förstår jag liksom inte alls vad de pratar om eller vad de attackerar, så att säga. Och det är ju något separat från språk, så att säga. Det är något mer som måste lösas förutom just definitionen av språk. Får man fråga, sker det inom vissa områden mer än det som du beskriver? Nej, det är väldigt vanligt på YouTube till exempel. Eller vad som helst? Eller jag tror att det kan förekomma ganska ofta. Nu har jag har inte fått det. Jag har inte varit någon offentlig person sådär. Jag har inte särskilt känd. Jag har så många följare. Så att, men jag bara tänker att jag kan ju se det när jag ser någon annan så jag kanske följer. Så jag håller med om, och så ser jag någons kritik. Och så kan jag även se att kritiken mot den personen känns löjlig på något sätt. Eller inte alls som att personen ger svar på ämnet. Det här är det här som kallas för påminna. Precis. Personläget istället för att diskutera saken. Jag skulle säga att jag menar, om någon hade skrivit något som var helt löjligt och inkorrekt, då hade man heller inte försökt besvara det eller trott på det i den bemärkelsen att man bevärdigar det tillräckligt för att det ska kunna uppfattas som något liksom, där de inte förstår. Man andra ord, om någon hade skrivit bara liksom, tagit tangentbordet till exempel och bara gjort sådär och så hade det bara varit en massa random bokstäver, då hade man ju inte bevärdigat det som en kritik som är värd att ta på allvar. Och på samma sätt så tycker jag att man inte ska ta meningar som inte är logiska på allvar. Jag tycker på riktigt man ska se det på det sättet. Och det går att dekonstruera den typen av saker genom att bara attackera dem på ett typ förstående sätt. Genom att bara försöka förstå vad de har sagt och sen om det de säger är fullständigt det är det jag har att säga kring det. Jag tror att det har med språk att göra där också. Jag tror att det framförallt då har med språk att göra. Men det finns en underliggande agenda. Okej, kör. Jo, men du nämnde också någonting om att mycket kretsar kring rationalitet och att språket är så att säga centralt. Och språket är någonting intellektuellt, skulle vi kunna säga. Och det är mycket som pratar för att det är många som säger, tycker jag, kanske inte stämmer, men jag tycker ofta att vi hör att vårt tänkande är fel, vilket delvis stämmer, men jag tror att den underliggande orsaken tror jag ofta har mer med känslor att göra. Att rationalitet är ett resultat av hur folk känner mer än att verkligen vara objektiva, så att säga. Det kommer mig om det. Jag tycker vi ligger undan mikrofonen, men jag tror inte den fyller någon funktion. Men det kommer om något du sa om, jag tror, visst gillar du David Hume, eller du ser honom, du berättade någon gång om David Hume, och känner mig typ som mina föräldrar när de tvingar på mig maträtt.
David Hume poängterar helt enkelt att känslor på något sätt är viktigare än tankar och att känslor är självaste grundmotivation till tankar och att tankar är någon form av smalare slice av vad en känsla är. Och i den bemärkelsen så finns det, så är det nästan på det sättet är det du sa inget problem på det sättet. Det är inte som att okej, det är en känsla således inkorrekt, utan det är mer att ja. Så det är det jag har. Okay. Det är ofta negativa känslor menar jag. Det är som att det är en kedjereaktion. Någon blir sårad, bär på ett sår och sen försöker förklara, rationalisera såret. Så att det mesta kretsar kring såret då, tänker jag, vilket är en slags känsla, en negativ känsla. Men så sedan föder liksom alla de här anklagelserna som man ser, beskyllningarna ute i världen. Men om man vill neutralisera hela den kedjan, vilket kanske inte ens man vill göra, men om man vill göra det, då går man ju på såret direkt och pratar om det. Och ja, det är väl så man måste göra i sådana fall.